Vanna morgonen andaist fyrvirrande bretske forsadesråharen, jatnkvinnan Margaret Thatcher, 24 åra gommel. Samma om to 4 etla og imot i hennara politiske avrigon, så släpps ikke undan at hun hei stora avskan av sina samtøy. Marsknavarhuksjonen var kolvelt, medan hun rådde for borgon i Brettlande, og samma vi Ronald Reagan, som var forsedd i USA om sommetøy, slå i 4 marsknavarliberalistiske bildjene, her marsknavaren fikk månande friare raser av virka. Margaret Thatcher, født Margaret Roberts, var av fyrsta sinne valgt i enska parlamentet i 1928 for konservativa flotjen. Årene 1974 til 1974 var hun skolamalarahare. Det var eisne ta at hun kom i sin fyrsta politiska anrover, ta hun tok borster og kjøpes skolamjølsene til nemenganar, en avgjør som vakte mykla øsing mittlen nekva bredar. Og i 1924 slapp hun fram advalten i Downing Street som forsades råhare, et starv som hun røkte i 11 år fram til 1995. Hun sette ta sine liberalistiske husgått av dagsgra, tøy som hun tok til, samfellagsbyran var så mykje tung at privata vinneløyve var om akvelast. Arendaleis og kontant snæra jo politiska kompasse så lengt til høyre som tilbær. Vi herråbon som at there is no such thing as society, for hun i herna vi fagfellagsrørslene, her særlig åsemjan vi mino og kålarbeiderne minnesverd. Som fjeppare av minimalstaten utinti hun sine politiske husgått i verste. Alt snuer seg korsene ikke om einskillingar, ofri og verskfødl av bretska meienlanden. Stora politiska frambråde kom i 1942 da Falklandskrutje brast av. Det var under hennara kønehånd at Bretland vann krutje av Argentina om fjerskottene og janar. Og i politikken var skjermerske hennara at han jatnherre viljen. Hun var kompromilleis i sine samføring, nega som kjøtt elde til at hun fikk eknevne jatnkvinnan. Månadagen var Margaret Thatcher, som her til eneste kvinnan som vil være forsadesråhare i Stora Brettlande, mett av døvun. Det hever vakt en stora glede som sorg, tog mye flagga hever vært i halvare stong og gå innskje i rusent familie hennara, hever varsleromer eisne vært nekvastene i Onklande, nu hun andagest. Margaret Thatcher var og begge hata og elska. Velkommen i Rasarummet Olle Breckman, som i mer enn 30 år ombå i Folkaflotjen av Løgtinge og Folkatinge, og Sonja Jekvanstøtter, forskvinna i Samtidje. Takk for det. Takk for det. Sonja, fremst av øtlån, hva skal etter tøyen lære av politiske yrkesleien i Thatcher? Til man sitter og hygger atter av Bretland i Forsnon, så ble det et samfunn som var mest av øyelig større spjæring, og det ble også samfunn mest av øyelig større ojavnøy, til å si at det røyken ble øyelig nekv røykere under Thatcher, men det ble også en øyelig større balker av falske, fatakken falske, som ble nekv fatakkere. Til dømmes tvøyfalda i spatten av fatakkere døme, men hon satt vi alltid, og det var også øyelig nekv pensjonister som at når imska skattabrøydingar ruker ut i fatakkere døme, så et størst og utbrøtt fatakkerdømme mellom nekva balkar nekka som stender etter. Og det vel også nekka av årsøken til at det har vært øyla nekka folk som har vært nærmest ut og ballast og feira at hun nu færen. Men det var også andre ting. Altså hun har heller ikke så øyla glorifisere en Sur-Afrika-politikk, og hun var heller ikke særlig vinnerlig mot samkjent. Hun sette øyla homofobiske lover i gildt i Brettlande sørste forskning. Så det nekk, men det som fikk henne kanskje gjør det mønstingen til henne, det var han var sikkert i Poltax som skrikte teppet undan henne. Ole, etter tog ikke søvann om politikeren Thatcher, hva er det hun lærte dere? Ja, jeg kan si Sonja og resten i Aldikum at og jeg tror ikke noen ta atkvart Margaret Thatcher, ta var de vanlige parlamentslimer, 4 en lovaroppskåte som avkriminaliserer homoseksualitet. Så ikke være en verre enn så av hæsenøkene. Men ta hun var skuldsett 4 som engt, så det rett å si at Bretland var som Grikkaland og det. Og nå har hun fikk råre. Og nå har vi ikke opplevd Grikkaland annet enn og tog som vi leser høyre og sutt i sjånvarten. Men det var ikke tespillet. Altså arbeidsløse var øyelig, selv om det var nek kamufleret tog at den bretske statskassen lærte stora stål i måter arbeidsløse.
Men det her er at den bretske budskaper vaks vid 25% at han har inflationsjustering, og at den allmenne sektoren, utreislene, han øktest vid 13%, og det som er omskoling, venjing av arbeidsfolket, her var 33% vokster, halseverket fikk 32% meira enn 1995 enn 1994, og det som er allmanna verk som heilt, 22% eisne. Så det var øyelig som Bretland fikk bedre råd til at heva et velferdssamfunn at han at Margaret Thatcher hei kolvelt til gamla rustava, støveta, faktisk sunter sorlava samfunnet som Margaret Thatcher ivetog i 1974. Men Olle, til en sandrund at neoliberalistiska kursen til Thatcher bare visser hakri arbeidsløse og startar måneden i Bretland vaks måneden dessa tøyene hun sæt vi valgte. Politiske vimerskere heva tjekklast senast 20 årene hvordan tjåen hei vært fire ekvislig innskrivende og i arbeidsmarknaden ikke vært framt. Hvor etnast den ikke samføra godt og vel helmingen av Bretland at hun gjør det var nøyut? Jo, hun vann jo vel i 1994. Hun vann størstiger til vel i 1934. Hon vann nästan lika nekvan størstiger til vel i 24. Og hei hun ikke blivet, jeg må si, hon blev nega herlig og hesten her poll tax, hesten her skatteren som hon innførte, og i stedet for kommuneskatten, eller rundt i at innføre, han og leierne innanflokseisene, og så var tannparten av det konservative flokkene som ville ha Bretland å bliva en part av ES. Han var blivit så mycket sterskare att han klarar av fettlarna. Men annars hei hon stora marlod i bretska fölksen. Och det kan inte vara värre än ilt. Ta hon var så populär heim i Bretland som hon var. Alltså, några outjord, inte politiker blev valter av att vara ett outjord. Och det var hon heller inte. Men hon heita sträva vid pressen. Pressen var lika vinstravänt och kanske meira än hon är det. Og i det har vi allmänna fjällmilar som ångan tog komma tvärster mina och ut till högre. Alltså jag släpper kanske i kring vart förja ena från Ari att säga en högra vända mening och till den enaste högra vända meningen som och i tog jag är nu. Så till 20 att en dama som Thatcher kommer i ringt år, särskilt i mittlen det intellektuella och i mittlen tøyenda folk, skolalärare, allmän starfsfolk och så framväges. Men han breie massen av Breton eisne fagfellagslivene stemma og på Thatcher vi stora samføring. Sonja, det var ett fortsatt spärst stora Bretland som Thatcher fick Albert now i 1924. Sagt vid romarna att hon tog av sig en uppgave och en annan var förre fyra. Verkligen inte att hon kom fram med att valt någon av stora Bretland. Det hörde då och att hon framte några allt och inte intriv i bretska budskapen. Det några vidskifter som inte var några i stora Bretland. Det har heja en öliga stor inflation i 70-talet, men hon faktiskt lacka i mot ändan av 70-talet. Men det värst är att både mest och kvärt var offra fyra. Hon säger sig för inflationen skulden ner för en kompromiss. Men kvärt firma så och offrar att det fyra jo to bombar arbetslösa upp på ett sövligt högt stöj att det får längt ovanför 20% och prisvaksen lacka i väl men ursle det gjordes det att du skapte öliga stora balkar av folk som blev fatök och du skapte en öliga stora balkar av folk som blev arbetslösa och så privatiserar ju en rikva tänko men istället för det att investera det som hon privatiserar i kanske människokapital som hon har sett ut av götnar eller morla människor som inte fick arbete. Så tvärt hon bara allt ut i skattalakton till folk som var välfyrre och så utskriver hon nutja skatter som var antingen flätskatter eller var bönlös regressiva skatter till att säga att de som förvunna lite betalt om mer. Så tann maten som hon förde
politik på att vara otroliga skrälig för otroliga neckfolk, men det är inte att jag kan se att det var neckfolk som blev rikare under Thatcher, och särskilt det som var välfyret, det blev ordentliga välfyret. Och till Breckman tåsar om att den intellektuella eliten och andra var emot Thatcher, men så är det inte löjligt. Folk som ser ut och analyserar samhället så nämligen hina medaljerna av skräliga politikerna som Thatcher förde, så det är inte löjligt att hon skapade opposition, och det är ganska få politiker i Västerhamn som har skapat så tvådalt samhälle som akkurat Thatcher gör det. Alle, most av folk skojar politiken till Thatcher att det var visional ut och spärde fortsatstöven i England och i det. Kvui var tannstartarmåneren och samståndes ofrieren som kom i Stora Bretland i 8 år. Kvui var han nejor för att få breska budskapet att rabatt? Alltså, breska budskapet måtte tagas ner i botten. Han var en skrått dunche, alle som han var. En rustbunche. Jeg bor her nere i Kjolver i 6 år. Jeg vet akkurat hvordan det var av vakna, annan kvar morgon, og ta var ikke letsitet, årseg av verkfallet. Du fikk ikke mjölk som av det er, du slappst ikke skola som av det er, du hei bussar av fagfelagslim og reine bullar som korte rundt, og lamte verksmyr enn tar egna utna. De hadde pressesensor, Fleet Street som var av Uisgøtan, hun slapp ikke en gang å modernisera, hun ble kort i blodje til fagfellene krautet at av Uisna var gjør det vi blodje, ikke vi offset, og slett ikke vi elektronikke som det var det. Altså Bretland var tan 20 i Europa, kanskje i Øtlenheimen. Men Bretland blev ikke fruskare, og det som interessant, det suttje at du først analyserar när börjar framståndet komma, så kom det faktiskt för en längt att nå att Thatcher var framfra. Ja, så det är öjligt avvärt. Alltså faktiskt gör hon en rikva intervjun, men samfunnet börjar inte ordentligt för en misskajs i 15 och särskilt 17 helt av 15. Då börjar det ordentligt att gänga rätta vägen efter. Alltså, så det är öjligt intressant. Alltså, och så kan man så spyrja, var det nejort? Efterfylgaren till Thatcher är John Major, han var absolut inte några stärska med, men ta Tony Blair kom som statsminister för Januarflotchen Labour, ta rösti han Thatcher upp skudja, och han brötte inte av ödlundtøy som Thatcher hei gjørst, tøyta virkaje, og Bretland var et negvrøygare samfella, ta mye bretske inntøkan per uibygva var 30% av det tyska, og i 1994, hon var 40% av det tyska, ta Thatcher for, og Glasgow som til dømes var grabruner av forsømelse, lossekranene stod bare og hinker vi høtten noen, tog jeg dokkerne høtte lengst siden i øylagt havnene og i Glasgow. Alla skipasmina, the boilermakers, så det kallar av fagfellet, hei gjørst alt som skipasmui her nere olønsamt, men i 1905 ta blev Glasgow utnämnd som europeiska mentonar huvudstäder. Så för jag svär spårningen så var startarmåneren och tan offrieren så stod det av ett han var nejor. Alltså omläggningen var nejo. Alltså till att du kunde betala 85% i skatte under James Callaghan och Harold Wilson av oförtjänta intäkter till rente och arv och sånt, och du betalte 40% i marginalskatt av de systkänta kronorna du äger. Det var hopplöst, och inte land kunde ha frampor, och Bretland stod purist det, akkurat som Grekaland gör det, och hon lackade till skatten i 40%. Stuttligt nog, näga som okkara flätskatter självt om vi har 2 hack hackre, 45% och 30% av de systkänta kronorna, hvis man får upp om 800 000. Men politikeren til henne hei ikke ta virkene som hun er i hoksa seg. Og det er interessant at du sier at Labour-skjøtten gjør det en rikva ting. Så gjør det nemlig rymsopp der 4 til vanlige familien og til lalene familien. Ja, så det vil jo kraft til budskapet som Margaret Thatcher. Og måneren mittlen Røyk og Fatuk minka i faktisk atter under Blair og Brown, men nu er han atter for henne veks under kameran, og man vantar at
600.000 fler fattig bötten är Bretland nu. Ja, Bretland var eisen färja Raven och 18 Blair och Brown och det var väl eisen tog att han ansette miljoner av allmänna starsfolkon som boskapen inte har råd till och det har han helt inte Tyskland, Frakland, Italia och i Färjön för allt det eisen. Onnur folk Bretland och nekv Onnorland färna Raven av man bär under Thatcher och under Reagan börjar en deregulering till dömes av bankasektorn la futjarheimen överhuvud och till så blev till så görs det att du finns ju fullkomliga fruktspel för spekulanter. Du finns ju så slä spekulantekonomi och det görs det att för nog få några så kraschar ju ekonomin. Du har väl ingen regulering. Ta nöjes till att ha inte mer reglering än det. Att du har färre åter till 1924, att du har kajrat Bretland åter till Grekland, som det är i det aldrig. Men kvärt ett gott samfälle. Ett gott samfälle är väl ett samfälle här som du och och grannen Jokon och kanske ta arbetslösa sysnabatne. Vi öll har möjlighet att fyra klara oss. Och hvis vi inte släpper till arbets för fagfällan som äger fabrikerna vid sögen av. Att det är hopplöst. Du fick 2 miljoner nutjar husägare, du Thatcher säljte miljoner av nutjon. Du fick också mer än 2 miljoner hemlös till att Thatcher införde en poltax som folk inte hade råd till. Alltså arbetslös under Thatcher halverades. Det var 15-20% och det enda i nya 28. Nu tar vi det vid. Nej, det passar ju. Hade är barnlös faktuellt skap. Alltså arbetslös är nämligen sövlig högt att hacka under Thatcher. Hvis Bretland över råd att hacka hälsouträslarna vid över 30%. Skoluträslarna över 30%. Allmänna uträslarna över 30% medan Thatcher sitter här. Och heter alltså just det för inflation så heter reella hatchingar. Att bruttotjauar urtökan till Bretland hackar vi nästan 25%. Samstundes som att tar totala uträslarna till alltså allmänna uträslarna hackar vi bara 13%. Så måste du ha en oändliga näg starkare statskassa och 1905 än du har i 1904 och kvui hej du det till alla hesar enorma företagna som Thatcher som hon privatiserade. Det var ju socialisera var 18 krutche. Thatcher hej krafter och makt till att privatisera. Men problemet var att privatiseringarna i Thatcher det blir bara fotar av ut i blå loft Steinfiri att här var ett ändamål vi låt oss säga att det är rätt att privatisera möjligt är rätt att privatisera också att du som gör det. Ja. Men det är så rätt att det företag och Steinfiri du får skatta terande företag. Thatcher gör det för lite till framtida Bretland så är att det kunde vara gott för i allt fall för somme och för nek var det gott men prisen som otroliga nek folk betalte var olycksalig över. Och David Cameron ute och vår avvisar politiker till Thatcher med landa section 28 som man säger var blåhamrande skoft och han måste väckna konservativa Thatcher Thatcher är aktuell i förjunäsne tror att Janne var översten Axel Johannesson är i flera för de sammet borgerliga politiken i förjunelötne vi politiken som Thatcher och Reagan förde i 8 år. Vi kan mån är han sammedingen halvbär eller hon är halvbär i mån till hans skattepolitik och och i mån till dömes pensionsskiban och hur stor just skatteskiban att du teacher en ofutja hans skattelatta och så tar du bara pengar in som faktiskt skulle vara här till framtida tycka och samhälle tar det du hålla in nu och sprantar ut i skattelatta till somme som visste sig nu släkt inte skapa att han växter som man av en lärare märsligare örsök fantasera sig till att det för att göra till vi budskapar om video och Chile sett du en skattelatta där gjort visst du vill ha en skattelatta som verkligen ska skapa växter men så ska han särskilt komma med all intöknon och la intöknon till gåar till de som har bruk för pengarna och till de som får ut och brukar pengarna
Men det valde man så inte göra. Så här sast efter och det sast också ni efter i vinnerpolitiken och allmänpolitiken och öron vi. Ole Thatcher och förra anno 2013. Ja. Alltså vi har finche en skatt som ettla leva vi, eisen tjata man höver intøk. Någon vi var hackat en skatta fruja, botten fradrotten tjata man lagri intøk. Någon hadle som landskassen har haft till minka ur en 400 miljoner kronor, nye 300 miljoner kanskje lagri og enda. Trestetale, altså nøgde seme tja fyrja fölkje, sambart det senaste gallupkanningsne, det batna, og altså jeg halte folk som helt i hampelig velnøgt, som bygger vi fyrjon, og til valgt vi skattapolitikkeren og fudjarpolitikkeren og annar politikk rattar lei. Men minner han omtann Thatcher? Han alltså vi har gosse finche ett minne skattatrust än vid hötte åren och det kan bära ha gagna för jag folk. I hopp jag vi kunna men inte är vant det är vi visst näga ska brötas att säga så må kommunerna klara lacka så skatt och det är gosse hjälpt väl sälja för den lagre ändan. Det här är ongenaje kommunerna kräver akkurat några skatt in som där har gjort utan att ta rakstri blivit några bättre. Problemet är ju att du lägger attantal allmänna sektoren ut av kommuner. Ska du ut och sätta krav till kommuner så måste du östen göra ja, det är inte meningen att lägga några ut utan att pengar fyllja vi. Ja, men det har man sagt alla tøyna, men kvarja för Tjadje för oss inte dra spåren. Meningarna om Thatcher är tvåbotar och det har varit säkert framöver. Hade varit att tøyen Jochen rakt till det, Olle Bräckman och Sonja Ekman, så tack för att du kom. Tack för det. Som läs.